kalp. Jösses. Ja, bir tusen gånger om ursäkt. Det är häpnadsväckande. Madame får ursäkta mig, men jag är så nyfiken på Madame Krank. Oh, tänk att få skåda en sådan berömd sjukling. Ja, ni ska veta det att ni är vida berömd i läkarkretsar. Det är därför jag har tagit mig friheten att komma hit. Så säger ni det? Är jag berömd? Jag står naturligtvis helt och hållet i doktorns tjänst. Jag ser nog att ni tittar noga på mig. Ja. Säg mig, hur gammal tror madame att jag är? Jag tror att doktorn kan vara alltså högst 26-27 år. Jag är 90. 90? Visst! Här ser ni hemligheten i min läkarkonst. Jag håller mig ung, frisk och stark. Ni är 90 års gubbe. Jag är en ambulerande doktor som far från stad till stad, från provins till provins, från rike till rike för att söka upp sjuklingar. Yeah. Och jag vill ha riktiga sjuklingar. Yeah. Jag vill inte ens befatta mig med de som är småsjuka. Som har reumatism, inflammationer, migrän eller små hemorrojder. Jag vill ha ordentliga sjukdomar som yrseltillstånd. Ja, det har jag. Oh, härliga kalakansfebrar. Ja, det har jag säkert också. Oh. Präktiga vattensoter och lungsoter med bröstkorsinflammationer. Ja, och det är mig. Det är dem jag vill hitta. Det är då jag kan triumfera. Oh, madame Krank. Jag skulle önska att ni hade alla dessa sjukdomar. Då skulle jag kunna visa för er min läkarkonsts överlägsenhet. Bäste herr doktor. Jag är djupt imponerad. Oh, Jesus. Ja, jag måste erkänna att även jag finner det här intressant. Madame, får jag känna er på pulsen? Nej, du ska slå som du ska nu. Ja, ja. Jag ska nog lära dig att hålla rätta takten, ja. Alltså, den vill inte. Pulsen är lite uppkäftig. Jag ska nog tukta dig, ja. Du ska få lära känna mig, du. Vem är madams läkare? Doktor Hjärta. Hjärta, ska vi se här. Inte där. Nej, inte där heller. Nej, tyvärr, madamen, här finns ingen doktor Hjärta upptagen i min förteckning över framstående läkare. Vad säger han att er sjukdom beror på? Han säger att det är lever. Oh, sa madame lever? Ja, är det något fel? Åh, herregud! Eller var det kanske mjälten? Oh. Ja, jag blir lite osäker nu. Jag tror kanske att det var mjälten. Eller så var det njurarna. Madams läkare är en åsna. Det är ju lungorna som är angripna. Lungorna? Ja visst, var har ni ont? Ja, huvudvärk då och då. Precis som jag sa, lungorna. Jag sa svallningar. Lungorna? Hjärtklappning, oregelbundna slag. Lungorna? Ja, och bland så domnar mina lemmar. Typiskt lungorna. Jag sa ont i magen som det var kolik. Lungorna vet jag. Har ni bra aptit? Nej, doktorn, jag har helt tappat matlusten. Lungorna. Tycker ni om att ta ett glas gott vin? Jag tycker om, gör jag väl. Lungorna. Tycker ni om att ta en liten tupplur på maten? Ja, doktor. Lungorna. Ja. Vad ordinerar er läkare för diet? Kalv. Åsna. Nej, inte åsna, kalv. Och mer? Höns. Åsna. Soppa. Åsna. Färska ägg. Åsna. Och på kvällen katrinblommor för öppningens skull. En sån åsna. Framförallt mycket vatten i vinet. Nej, men vad säger ni, madame? Tvärtom! Madame ska dricka sitt vin oblandat. Ja, visst. För det gör blodet tjockare. Madames blod är på tok för tunt. Så ni bör äta kraftiga oxstekar. Fett fläsk. Holländsk fetost. Risgrynsgröt. Och så pannkakor för att limma och klistra ihop. Oh. Madames läkare är ett få. Jag tyckte ni sa åsna. Det också. Åh, oh, tack så mycket, herr doktor. Tack. Mon Dieu. Vad gör vi nu med den där armen? Arm? Vilken? Den? Ja, den. Titta på den. Den är ju inte bra. Hur så? Nej, fy. Uff. Kapa av den. Varför det? Varför det? Den skäl ju näring så att ni inte har någonting kvar i den andra. Man måste väl ha två armar? Så, jag trodde. Högra ögat skulle ju också sticka ut om det var som ni. Sticka ut? Japp.
Stig ut det fort som möjligt, madame, så kommer ni att se mycket bättre på det vänstra. Ja, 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 om doktorn säger så. Men det kanske ingen bråska. Den saken. Hallå? Boom! Nej, madame, nu får ni ursäkta, men jag måste ta farväl. Farväl? Ja, jag måste skynda mig och besöka en patient som dog igår och se om jag kan få honom att må lite bättre. Au revoir! Au revoir! Det var en skicklig doktor. Ja, men lite hastig i vändningarna. Ja, ja, men det är alla stora läkare. Han kapar av en arm och sticker ut ett öga. Det lät inte så bra. Ja, men snälla doktor, det var... Nej, men doktor, det var tålig mig någonstans. Nej, men doktor... Han var bedoken, den där doktorn. Vad som var stå på? Ja, han ville ta mig på pulsen. Och inte bara där. Det må jag säga vid 90 års ålder.